Vi har precis gjort en läsa från textfils exempel. Är det någon som vågar sig på en gissning om vad nästa exempel skulle kunna tänkas handla om? Filewriter ger jag som projektnamn om det möjligen kan vara till någon ledning. Vi ska, som ni säkert har listat ut skriva till en fil också så vi tar och dundrar på och gör det där. Jag vill skriva till en textfil. På samma sätt som jag använde en stream reader för att läsa från en textfil så använder jag som ni kanske anar, en StreamWriter för att skriva till en textfil. Det här blev lite konstigt markerat så vi högerklickar Resolve och vi får reda på att system.io borde vi antagligen ha med. Sådär, det är en new StreamWriter och precis som med readern så ska vi berätta vilken fil som vi vill skriva till. Precis som förut så vet jag om att den här kommer att skapa filen på samma plats där vi har våran EXE-fil. Men jag tar och hoppar upp två nivåer på grund av att jag vill ha dem ihop med projektet, de här filerna. Kommer ni ihåg när vi skulle skriva till en konsol? Då skrev vi ju konsol.rightline. Konsol är våran utdata så att säga som vi ska skriva till. Om vi ska skriva till en fil så är det faktiskt inte värre än att vi säger writer.writeline. Writer.writeline kommer att göra precis samma sak som console.writeline, med den skillnaden att en console.writeline skickar data till konsolen och en writer skickar såklart data till den filen som vi har öppet. Låt oss säga att vi tar och skriver några rader här, några rader här i filen. Anna, Bertil, Katrin, David, Stell, Fredrik exempelvis. Och icke att glömma, en fil som vi har öppnat måste vi köra close på också. Jag brukar för övrigt kan jag nämna, nu har man faktiskt bommat det här, men jag brukar varje gång jag öppnar en fil så skriver jag att jag stänger filen och sen fyller jag på kod däremellan så att säga. Eh, detta på grund av att jag vill inte glömma och stänga filen efter mig. En annan grej som vi kan ha i bakhuvudet att eh, när jag gör alla de här eh, exemplen med att skriva till filer och så vidare så använder jag ingen exceptionhantering överhuvudtaget. Ni ser inte ordet try här. När man skriver till filer så finns det mycket som kan gå fel naturligtvis. Och eh, för att göra det enkelt så har jag inte med någon felhantering i de här eh, inledande. Vi kommer att köra lite senare med lite mer felhantering men i grunden så kör vi ingen felhantering. Vi, vi hoppas helt enkelt på det bästa och skjuter ifrån höften. Vi tar och eh, kör det där programmet. Vi kan för övrigt vi kan göra så här förresten att vi tar och eh, tittar i katalogen där mitt projekt ligger. FileWriter. Den ser ut på det här sättet. Det är de filerna som finns där. Vi kan räkna dem. Vi har sex stycken filer i den där katalogen. Vi kör programmet. Får upp texten allt klart. Hoppar tillbaka till filutforskaren och vi ser att vi har fått en sjunde grej. En namn.txt. Om vi öppnar den och tittar så ser vi namnena Anna, Bertil, Katrin, David, Estelle och Fredrik. Alltså de namnen som vi precis skrev i vår fil. Så att skriva till en fil är tämligen simpelt faktiskt. Vi öppnar filen som vi vill skriva till. Använder writer.writeline för att skriva sakerna. och på att stänga filen när vi är klara och värre än så är det inte att skriva till en fil i C-sharp.